Hej, jag heter Karina och det här är Jossan. Och vi ska plantera ett träd idag. Och vi har börjat med att mäta ut. Vi vill att det ska vara ungefär en meter i diameter. Och halvmetern djupt ungefär. Lika djupt som trädet står i sin kruka just nu. Och efter vi har grävt bort grässvålen så kommer vi jordförbättra. För att få en bra struktur i jorden. Då kör vi! Just nu försöker vi luckra upp jorden lite och så tar vi bort lite och lägger här på sidan på sopsäckar. Och det gör vi för att skydda gräsmattan runt omkring. Innan man planterar en växt är det viktigt att man vattnar upp växten ordentligt så att hela roten är blöt innan man sätter ner den i gropen. Så, då har vi trädet på plats och vi har tagit bort krukan. Och vi har ju lämnat som en fastare del precis här i mitten så att det blir stabilt där man ställer ner trädet. Och sen har vi grävt lite djupare runt omkring och luckrat upp jorden. Vi kommer även luckra lite i kanterna för att lerjorden här är lite kompakt. Så att man vill att den ska vara luckrad ordentligt så att det inte blir som en glatt leryta som kan förhindra vattnet från att dräneras bort och rötterna att komma ut så småningom i den omgivande marken. Trädet vi har valt att plantera är en hängrön. Och just den här sorten är väldigt härdig. Den är torktålig när den väl etablerar sig. Och den blommar i vitt på våren och sen får de jättefina rönnbära. Som en vanlig rön. Nu vill vi ju påföra jorden igen då. Och då blandar vi upp den befintliga med planteringsjorden och med barkmyllan. Så att jag tänker mig att jag blandar allting på plats här i gropen. Vattna ganska rikligt här, dels för att jorden är torr från början. Så var inte snål med vattningen. Vi kommer sätta två störar och vi sätter den första i vindens riktning. Men nu står den ju stadigt. Så va? Mm. Och som ni ser så har vi satt stören precis utanför rotklumpen. Nu vill vi ha dit ett gnagskydd för att motverka rådjurs angrepp. Harar kan vara på och gnaga. Så att vi har en ganska kraftig plast här som skyddar stammen och barken. Och då vill vi också sätta fast trädet av vid sina stödpinnar. Så att vi tar en sadeljord, en juteväv. Runt trädet. Och sen går jag något varv här på mitten. Och tillbaks runt pinnen och häftpistolen igen. Nu kommer jag sätta en till på andra sidan och den här känns ju stadig och stabil, men man behöver se över den varje år och se att den fyller sin funktion och att den har klarat vintern. Titta här mellan gnagskydd och bark och se att det ser fint ut och inte blir något svampangrepp. Och så tar du en där. Nu fyller vi upp gropen då med jordblandningen
upp till den nivån som vi vill ha. Var noga att det inte kommer upp på barken på trädet. Jag har lagt som en vallgrav kan man säga med jord i kanten här som ni ser, och det är för att vattnet ska hållas kvar. Nu när vattningen är klar så tänkte vi avsluta med att sätta lite perenner runt omkring trädet, och det är jättebra. Dels för att det håller fukten bättre i jorden, och sen är det ju mycket snyggare. Ja, absolut. Viktigt nu första säsongen att man verkligen ser över vattningen. Inte vattnar så ofta och lite, utan hellre lite mer sällan och verkligen mycket så att det kommer ner på djupet. Så nu är det bara att plantera de här sista perennerna, så är det färdigt.